Hej och välkomna till en annan vlogg från Ella. Och nu har jag ju tagit mig ner till järnvägsrälsen igen från Ella Rock som jag gjorde i förra vloggen. Och jag har hamnat på järnvägsspåret här, så jag gick på någon annan konstig väg tillbaka. Lite vilse i djungeln. Som kanske skulle börja filmas lite tidigare. För det blev en hände lite roliga saker som man inte alltid kan dokumentera. Det var någon bonde som hjälpte mig upp till järnvägsspåret. För jag gick helt till sig. Det kanske man skulle filmas lite, men det blev inte så. Men nu är jag på väg tillbaka till Ella. Jag tror det är den här vägen som när man googlar på det och försöker få en vägbeskrivning till Ella Rock, så är det den här vägen man ska gå, men det är inte lätt att hitta här i Sri Lanka. Fanns ju skyltarna på Ella Rock det börjar ju nästan på Ella Rock. Typ om ni såg förra videon där jag tog en kopp te och träffade lite hundar. Där så börjar ju vägbeskrivningen Ella Rock. Och då är det typ en 10 minuter, en kvart kvar till Ella Rock. Men det var den videon där. Men nu är det denna videon. Vad ska vi göra i denna videon? Jo, vi ska se vad vi kan göra. För nu är klockan bara 2 egentligen. Vad gör man i Ella på en eftermiddag? Så ska ni få se hur jag bor. Ska få se vad jag äter under kvällen. Sen får vi se om jag gör någon mer aktivitet när jag kommer tillbaka. Men ja, så häng med på denna vloggen från Ella. I Sri Lanka är jag fortfarande, så det blir en, ja, som alltid, inget planerat så. Och jag vet ju ungefär vad jag ska göra, men jag vet inte hur jag ska ta mig, vad det blir för hinder på vägen om man säger så. Så det blir en lika flummig vlogg som vanligt, för jag går ju aldrig efter manus, utan jag tar ju upp kameran när jag känner för det. Och det gör jag nu också. Får se om det kommer något tåg. Kanske kör över mig så. Men ja. Det blev en lång inledning. Men kanske blir en kort video. Kanske bara blir den här videon. Så häng med. Så gör vi Ella. By evening kan man säga. Afternoon in Ella. Yes. Häng med nu då. För fan. Inte ner egentligen om jag skulle gått rätt. Så det var här skulle jag ju såklart kommit ner. Här ser det mer logiskt ut. Och jag kommer ju ner här borta, kommer jag ner någonstans där borta. Så jag var väldigt lost, så tur att de har snälla lokalbefolkningar. Grejen är att de vill alltid ha pengar när de hjälper en. Så man får ju ge dem lite cash. Så det är väl, ja, men så är det ju. Så alla måste ju leva livet. Alla måste få inkomst på något sätt. Och de får inkomst för att hjälpa vilsna turister. Så ja, men vi fortsätter vår väg mot Ella. Så häng med till Ella. Så, då har vi kommit till en järnvägsstation på vägen till Ella. Så ska visa hur det ser ut här. Det är väldigt basic, men det finns en, här har vi en liten restaurang helt enkelt. Och några som sitter och väntar på tåget. Hej. Hej. Ja, så kan det se ut på en tågstation i Sri Lanka. Vad tycker ni? Är det som i Sverige? Kanske lite mer basic här, men tågen kommer ju i alla fall och går. Och folket hinner med. Och de har till och med restauranger på tågstationerna. Det är bra.
Yes, I want one egg vegetable cocktail. And do you have smoothie? Yes. Is it like everything? Or? Yeah, what do you want? Pink fruits, pineapple, papaya, banana. Spinach, I want spinach. Spinach is no. No? No. Okay. And then I can take banana, mango. Yes. Yes. Yeah, I think that's yes, okay. Thank you. Thank you. Egg vegetable cocktail. So, do stanna till för lite lunch här. Sen lunch, nu är det klockan 3 eller något. Så ja, så blev det någon kotti och någon ja, någon shake. Så var det bra. De hade inte spenat, det vill jag få lite styrka I mig, men det blev en banan och mango. Det blev bra. Så ja. Det här har vi jobbat med på lavin här. Så, en liten milkshake av banan och något, ska vi se. Mm. Mycket ryssar, fransmän och tyskar, de tre framförallt. Annars har jag inte hört några svenskar än. Inga, vad säger jag, inga från Skandinavien än. Så vi får se när de dyker upp. Så får vi se hur länge jag är kvar, om jag är kvar en dag till. Det är det jag går och tänker på. Men vi ses! Så nu ska jag hem och ladda batterierna. Så ska vi få se vad vi gör resten av dagen. Klockan är 4 ungefär. Så ja, häng med bara. Välkomna tillbaka till mitt vandrarhem här. Nu ska jag hämta mitt tvätt. Och sen ska jag gå och käka någonstans. Så det får ni följa med på. Det blir en liten kort avslutning på denna video. Så ja. Hello. Här har vi vandrarhemmet, väldigt nice, helt nyöppnat, så jag är den enda gästen för tillfället, men ja, kostar typ 80 kronor med frukost, lite dyrare än vandra, det är vandrarhem nu, får man sova i bankbädd, men annars det är bra vandrarhem, så vi ses till maten och till kläderna, så jag hämtar mina kläder. Tänkte gå på massage, men jag tror jag skippar det här faktiskt. Det är billigt, men jag skippar massagen. Jag tar den när jag kommer till beachen, tror jag det kommer vara mycket massage. Så, men häng med på en kväll I Ella. Thank you.
så vi beställa lite mat igen då. Ska vi se vad vi har på idag. Ja. Så, det blir en öl till förrätt. Följt de här tre vloggarna så är ni ju väldigt duktiga. Men nu avslutar jag den här vloggen och med en kopp grön te. Jag går om lite snåla med det gröna te tror jag. Men i alla fall, i nästa video, vad händer då? Jo, i nästa video så kör vi så ska jag faktiskt ha mig till en tefabrik här i Ella. Så Det får ni inte missa, så glöm inte att följa med nu på resan genom Sri Lanka. Så nästa video blir tefabriken utanför Ella. Så det blir en bra video. Så vi ses då. Ha det bra till dess. Skål!